Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Kan USAs finansminister verkligen tvista sig ur landets skuldproblem? Och fullt tullkrig för Kanada som inte kan undvika den stora grannen i söder. Detta är EFN Världsekonomin. Ja du Claes. Spännande vecka. Dramatik gällande amerikanska långräntor, får man väl ändå säga. Scott Bessent, amerikansk finansminister, intervenerade förra veckan på statsobligationsmarknaden till allmänt tjo och stim. Och det här hände efter att vårt avsnitt av Världsekonomin kom ut. Så att vi var dåligt synkade med Bessent där. Ja, alltså han intervenerade ju verbalt till att börja med. De har inte börjat med de här återköpen. Men han annonserade ju att de skulle fördubbla takten. Så det först kom ju en plan sedan tidigare att man kommer att göra återköp. Återköp då ska vi kanske förklara igen, om vi inte har gjort det. Att det handlar ju om att emittera kortare papper för att med de pengar köpa längre papper. Ja. Så det är ju så att man lånar fortfarande pengar, men man lånar i den kortare delen av räntekurvan. Okay. Och därmed så förkortar man ju skuldens duration. Så att motsvarande om man gör det som ett hushåll, man har en bunden ränta men man gör om den till mer av en rörlig ränta. Inte helt rörlig men kortare. Ja, alltså så här, vi tar det från början. Varför gör Bessent någonting överhuvudtaget? Den amerikanska statsskulden är stor. Det kostar mycket pengar för dem att finansiera den. Vi pratade om, du tog upp det för några avsnitt sen, att i våras så gick summan som man lägger på räntebetalningar för att finansiera sin skuld, den gick över hur mycket man i procent av BNP lägger på försvaret. Så det är liksom jättemycket pengar som går till marknaden, och då spelar det ju stor roll vad räntan är. Och vad vi har sett de senaste månaderna är att så kallade amerikanska långräntor, alltså vad USA lånar på 10 år och på 30 års sikt, har stigit. Och det är ingen som riktigt... Ska vi ta det där? Varför stiger de? Ja, men det är ju nyckelfrågan, kan man säga. För Bessent säger ju explicit att det här är felprissatt, och det är ju rätt. Att han kommer från finansmarknaden. Det är ju där han har gjort sin förmögenhet och arbetat större delen av sitt liv. Och det är ju generellt sett någonting man ska akta sig för, att säga att man som politiker då vet bättre än marknaden. Och han säger då att räntor stiger, eller det gör de ju, och han säger att det inte är i linje med fundamenta, och någonstans så säger han väl att vi ska justera detta med hjälp av... Han sa väl nästan att han visste något som marknaden inte visste. Jo, men man får ju föreställa sig också att i bakgrunden, eller kanske mer i framgrunden, så står ju hans chef och säger att räntorna ska ner. Det vill säga, hur stor del av detta är Bessents eget verk och hur mycket är det påtryckningar från ovala rummet? Det vet vi inte, men att Trump finns där i bakgrunden, det måste man ju utgå från. För att amerikanska räntor stiger, man kan ju tänka sig då sådär, ja men det hänger väl ihop med att inflationen är hög 5 år i rad utan att man har nått inflationsmålet. Marknaden kräver allt mer betalt. För att få kompensation för framtida inflation, förtroendet för Feds inflationsmål är skadat. Ja, är svaret. För att tittar vi på inflationsförväntningar så som de uttrycks i räntemarknaden, för det är ju alltså någonting som vi kan observera direkt på skärm. De är inte exceptionellt höga givet vad inflationen har varit. De har i princip inte stigit alls eller bara marginellt jämfört med krigsutbrottet då i slutet på februari. Trots oljepriset som är mycket högre. Så den stora förklaringen till varför långräntor har gått upp, det är den här andra komponenten som då vi brukar kalla realräntor. Och den är inte riktigt lika lätt att beskriva vad det består av. Men som investerare så kan du köpa en realränteobligation.
Och då får du kompensation för all framtida inflation under löptiden. Så är du orolig för amerikansk inflation så blir du kompenserad för det. Om den skulle bli 10% plötsligt så får du betalt i form av en ökad kupong. Och den räntan är nu i princip lika hög som amerikansk tillväxt. Inte långt ifrån 2,5%. Alltså när jag säger amerikansk tillväxt då menar jag alltså real BNP-tillväxt. Och den brukar vara under. Varför är den så hög? Precis. Och då kan man ju säga att men det är ändå någon typ av kompensation som marknaden kräver för någon riskpremie. Eller så, jag tror vi har varit inne på det tidigare, eller så är det så att man spår att amerikansk BNP-tillväxt kommer att vara högre framöver. Och då är det ju lätt att tänka att det hänger ihop med det kommande produktivitetsundret som i sin tur är kopplat till AI-boomen. Så att det är en annan förklaring som man hör. De förklaringar som har lyfts till varför amerikanska långräntor sticker iväg på det här sättet som... Sticker iväg ska man överdrivet, men de har stiger. gått upp på, de stiger på ett sätt som stressar finansministern för att han måste helt enkelt betala dem och då kan han inte lägga pengar på annat som han hellre vill lägga pengar på eftersom USA, den som är satt i skuld är inte fri. USA lånar väldigt, väldigt mycket pengar. Man är väldigt känslig. Du ska få komma tillbaka till en vanlig förklaring eller en vanlig delförklaring, men jag vill bara säga det att när det gäller räntebetalningarna så är det inte så att de stiger omedelbart när marknadsräntor stiger. Så det är inte så att Bessent just nu har svårt att få någon typ av squeeze i budgeten på grund av stigande marknadsräntor. För att det här är ju så att man emitterar ju löpande och därför tar det ju lång tid, flera år innan nuvarande marknadsränta på allvar börjar sätta sig i utgifter. Så att det är ju inte så att han skapar sig, om man får ner räntan på marknaden 10 punkter så händer det ingenting i utrymmet för övriga budgetposter. Men han är väldigt stressad över att det här kan dra iväg. Han är, tycker jag man får säga, oväntat stressad. Förklaringarna då till räntorna. Inflationsförväntningar nämner du, sen sköt du ner den förklaringen. Det är inte det handlar om. Det finns något där, absolut, men det är inte huvudförklaringen. Den andra förklaringen som lyfts är AI-boomen. De här AI-bolagen, de finansierar sig också i hög grad via obligationsmarknaden och då konkurrerar de om samma investerare och det här kan också sätta tryck uppåt på räntan. Det har man också hört. Ligger det något i det? Alltså crowding out kan man säga då, fast typiskt brukar man tänka på att det är staten som outcrowdar privata pengar eller privata pengabehov. Och här skulle det då vara tvärtom. Jag tror det här är inte, även om det är högratade bolag, för det är de som lånar mest just nu. Alltså de techbolagen i USA har ju hög rating, det vill säga den är inte helt långt ifrån typisk satsrating. I viss utsträckning kanske, men jag skulle inte fästa... Men det är omöjligt att veta, men det är klart att det påverkar. Men jag skulle inte säga att det är en... Alltså, men det finns något där, säger vi då, utan att precisera. Den andra grenen av låt oss skylla på AI-bolagen gällande de höga amerikanska långräntorna handlar ju om att om det nu är så att vi får den här fantastiska produktivitetsboomen av AI och den kommer förändra allt och sätta fart på amerikansk tillväxt och så vidare. Om de här investeringarna är jättelönsamma då är det ju fler som vill göra den här typen av lönsamma investeringar. Och då kan man ju tänka sig att fler bolag kommer vilja låna pengar för att göra den här typen av investeringar i AI och robotar. Och när fler konkurrerar om pengarna då går så att säga det naturliga priset på pengar, det vill säga räntan i ekonomin upp. Hör man också. Kom du ihåg secular stagnation-temat för dryga 10 år sedan? Då var ju idén att det fanns så lågt investeringsbehov, alltså överskottet på pengar som sökte sig, alltså sparare som sökte investeringar. Det var så litet så att det tryckte ner räntor. Och det var ju Larry Summers som liksom breddade den teorin, jag tror det var 2013 som han på allvar förde fram den. Och hade ju rätt under ett antal år ska man säga, alltså i alla fall utifrån hur räntor rörde sig. Nu skulle man ju då säga att det är delvis en reversering av det.
Det vill säga, Alla vill bygga datacenter. Det finns ingen brist på saker som folk vill bygga. och ingen vill spara pengarna. Och det där får man väl också säga haltar, för att man får ju komma ihåg då att vi har ju fortfarande det här, apropå historiska teman, savings glut, som ju Bernanke var med och myntade, det vill säga sparöverskottet som kom från Asien, delvis in i USA. Det finns ju fortfarande stora ekonomier med stora överskott, och där de pengarna placeras i USA inte minst. Så, att, så Larry Summers, gammal amerikansk finansminister med mera, numera kanslad väl, för jag kommer inte ihåg vad han är kanslad för. Jo, det var ju med, Epstein ja. va? Larry Summers bad om kärleksråd från Epstein med mera och dök upp i de där filerna. Numera kanslad, men rektor för Harvard, gammal amerikansk finansminister Ben Bernanke, Fed-chef, inte minst under den stora finanskrisen 2008. Vad sa du? Han är fortfarande okanslad. Han känns väldigt långt från Epstein, om man får gissa. Ja, man ska inte gissa i de här sammanhangen, Claes. Man ska inte gissa, det är väldigt farligt. Hur som helst, det kan ligga någonting i. Så vi har skurkarna här för de amerikanska långräntorna. Inflationsförväntningar kanske, investeringsboomen kanske, tryck uppåt på räntan. Och sen den tredje, som är den som jag väl egentligen vill prata om, det är marknadens stressad, eller kräver den mer betalt för att hålla amerikansk skuld, för att man helt enkelt börjar tänka att den amerikanska skulden börjar bli lite för stor? Ja, men då skulle jag vilja se, för att det ska vara faktorn, skulle jag vilja se att swap-spreadar, som vi återkommer till, det är alltså skillnaden mellan, ska vi säga, en typ av bankränta och statsobligationsränta i USA, då borde de röra sig i den riktningen som de gjorde förra året när det var stress i samband med amerikanska tullarna. I april, Liberation Day och så vidare. Då såg man den stressen. Det vill säga räntor på amerikanska statsobligationer, det som typiskt brukar vara safe haven i de lägena där det skakar på finansiella marknader. De gick upp relativt swap-räntor och nu ser vi faktiskt det motsatta. Så att det är snarare så, om man ska tänka på det här perspektivet som vi nyss anlade, nämligen att det är många som vill låna pengar. Det är snarare så att vi ser att räntor generellt går upp på längre löptider. Det vill säga, det är den här löptidspremien. Investerare vill ha mer betalt för att låna ut pengar långt. Ja, för det är många som vill låna långa pengar. Så det är snarare den faktorn, skulle jag säga, som styr just nu, snarare än att det är just fokus på amerikanska staten. Amerikanska staten är ju en jätteemittent, det vill säga lånar ju enorma pengar, och statsskulden är ju större än någonsin. Så att det är klart att det påverkar, men det är ju, jag skulle inte säga att det är i större utsträckning än tidigare, utan det här är ju en liksom bakgrundsmusik hela tiden. Den har inte nödvändigtvis vridits upp, utan det är konstant. Men Bessent agerar, vilket tycker jag, från min lilla position på en kant här i Storbritannien, känns som att han erkände stress. Vad han gör är, twist and shout skrev Reuters bland annat som rubrik, för det är en skojig rubrik på det han gjorde, och det syftar tillbaka på Operation Twist som hittades på 1961 av Kennedy-administrationen. Och det är just när man försöker vrida räntekurvan. Nu ska vi inte gå in på att förklara hur en kurva ser ut visuellt i en podd, det är fel medium för det här, men jag tror våra lyssnare har hört. De har hört så mycket om kurvan så att alla vet hur den ser ut. Eller brukar se ut i alla fall. Jag ska försöka förklara det på ett sätt som som inte blir för visuellt. Men USA ville då ha låga långräntor för att få fart på den amerikanska ekonomin. Men man ville samtidigt inte ha för låga korta räntor, eftersom man satt fast i Bretton Woods-systemet som gjorde att man var liksom fast ankrad i guldet där, och man var rädd att om korta räntorna i USA var för låga, oroade sig Kennedy, då skulle kapitalet fly någon annanstans där räntorna var högre, och det var dåligt i det systemet. Så alltså hade man det där tricket att man ville liksom sänka de långa räntorna, behålla de korta räntorna lågt, och då gjorde man Finansdepartementet tillsammans med den amerikanska centralbanken och det som då har kallats för Operation Twist, som liknade vad Bessent gjorde förra veckan. Dock gjorde han det då utan den amerikanska centralbanken. Så det är liksom att man trixar med det här förhållandet långa och korta räntor. Och ska vi lägga till då att 2011 så gjorde ju Fed det här ensamma, och då kallade man det också, jag vet inte om Fed kallade det kallades Operation Twist, och även då var ju Twist and Shout det som rubriken var, om inte på Reuters och andra media.
Och det är ju viktigt. Centralbanken är inte med den här gången. Och det skulle förvåna mig mycket om de kommer med i den här dansen. Och det gjorde de 2011. Men det som ändå är intressant är att... Och 2011 så gjorde man det, som jag minns det var ju för att räntan var noll, så att man kunde liksom inte göra någonting där, och så försökte man stimulera ekonomin genom att komma åt långräntorna. Minns jag det rätt? Eller? Precis, så att man började ju först med att sänka räntan till den nedre gränsen, och sen så började man köpa statsobligationer, Fed var ju först ut där. Och sen istället för att utöka obligationsköpen så förlängde man durationen, det vill säga sålde den korta delen av kurvan och köpte den långa delen av kurvan. För den korta delen av kurvan påverkas ju redan av korträntan, den som Fed, alltså policyräntan. Men längre ut så var det ganska brant, det vill säga långräntor var betydligt högre än vad Fed tyckte de skulle vara för att stimulera ekonomin. Det här var ju inte alls ett statsfinansiellt perspektiv den gången, utan det var ju rent, så att säga, policystyrt utifrån Feds inflations- och konjunkturidéer. Så men vad Bessent nu gör, och nu jag vill prata om liksom hur stressad han är, och jag tycker det är intressant att du mer eller mindre sa rakt ut för en stund sedan här att du inte kan förstå varför han gör det här. Men vad han gör, om man ska tänka superenkelt, att USA är ett företag som har lånat väldigt mycket pengar. Jag vet att USA inte är ett företag, men om vi tänker oss det är väl en bra analogi, den funkar. Ja, och så har de någon sorts fastighetslån på 30 år som börjar bli jättedyrt. Alltså som den amerikanska 30-års långräntan. Och så istället... Får jag stanna där redan, bara kort? Jag har redan missat analogin. Nej, inte, men man får ju komma ihåg då att räntan går upp betyder ju bara att det blir dyrare att låna på den löptiden. Men att marknadsräntorna går upp påverkar inte Treasurys betalningar. För att de har ju redan, så att säga, bundit den räntan. Okej, men om vi tänker att han är ett företag och han säljer eller liksom tar sig ur delar av det här han ersätter sitt 30-åriga, nu är jag jätteenkelt, han ersätter sitt 30-åriga bostadslån med ett antal korta 1-åriga sms-lån. För att då går hans månadskostnad ner. Ja, den analogin haltar dock, för att för att skulle du ersätta det med sms-lån så skulle du få en jättehög ränta på den korta delen. Okej. Så att det här är ju snarare... kortsiktiga lån som måste omförhandlas redan om 12 månader. Där har vi det. Där har vi det. Men kanske man inte kan få på sms. Han byter ut sitt 30-åriga bostadslån mot de här korta lånen. Med lägre ränta ju. Med lägre ränta, så att hans kostnad går ner, hans ränta går ner. Men redan om 12 månader måste han gå tillbaka till banken, inte via sms, utan personligen, och omförhandla det här lånet. Om du är liksom investerare i det här företaget, vad tänker du då? Tänker du inte, oj, alltså, han är lite stressad? Jo, det tänker man ju. Och den faktorn är ju, så att säga, det som ju talar emot att man ska göra sånt här överhuvudtaget. Sen finns ju det perspektivet som Bessent hoppas på, som inte på något sätt är orimligt att ha. Alltså det är en motvikt. Det är att det här är världens mest likvida tillgång, amerikanska treasuries, amerikanska statsobligationer, i världens mest fantastiska ekonomiska land, får vi ändå säga, trots allt. Enligt de flesta kriterier åtminstone. Där vill investerare ha. Så att om du plockar bort vad investerare kan köpa i den långa delen av kurvan, så kommer det bli, alltså det här är Bessents, tror jag, liksom perspektiv, eller det han hoppas på åtminstone, så kommer det bli liksom kamp om de där obligationerna som är kvar i marknaden. Och det kommer trycka ner långräntor. Det gick ju inte så bra. Ja, nej, man får väl liksom, nu ska inte jag försvara den här policyn, men det är klart det är kanske lite tidigt att utvärdera. Och vi vet ju inte heller hur stora volymer de tänker göra till slut, för de har sagt att de ska fördubbla den jämfört med den ursprungliga planen. Men CNBC hade en rapport ute tidigare i veckan som sa att man kanske kan använda sig, inte bara att emittera kort för att köpa långt, utan också använda sig av den här kassan som staten har. Den är ju gigantisk och den behövs för att det kan komma oväntade utgifter och så vidare. Men
om man ska ställa den i perspektivet vad Fed använde 2011, då hade man ett program, i alla fall det första programmet var $400 miljarder. Man har en kassa på $900 miljarder från Treasury. Skulle man dra ner den, halvera den, jag säger inte att man kommer göra det, men då klart, då har man ju muskler i marknaden. Så att det går inte att utesluta att det här kan få marknadseffekter just av anledningen att det blir ont om bonds för de som verkligen vill köpa. För då kommer man tillbaka till den här långräntuppgången. Nu kan man ju säga utifrån en del klassiska kriterier. För när är det... Vi får inte glömma bort att vi har lämnat ett decennium bakom oss där investerare kastades över bonds som hade negativ realränta och väldigt låg nominell ränta. Och då tyckte man det här bara att köpa. Nu har vi kraftigt positiva realräntor i amerikanska staten som ändå är så att säga, världsvaluta och allt annat. Så jag får 5,3% i ränta men jag vill ändå inte köpa? Eller så visar det sig att Bessent då tajmar det här så att i själva verket så är det köpläge alldeles oavsett vad han gör. Jag har två kommentarer. 1. En sån här personlig indikator som jag har är att när du börjar säga bonds istället för obligationer, då är du stressad. Och du sa bonds 2 gånger i det senaste stycket. Jag är stressad över marknaden eller? Du kan vara stressad över marknaden, du kan vara stressad över mig, du kan vara stressad över någonting annat. Men det är ett tecken på Claes Moléns stress när du säger bonds istället för obligationer. Jag bara lämnar den där. Ja, visst. Jag tar med mig den. Den andra är att Bessent försöker trada sig ur ett problem som han inte ska använda en Bloomberg-terminal till. Det är för komplicerat. Han är liksom en hedgefondkille, 40 år på Wall Street, jättemånga poäng från Yale. Men vi behöver inte sådana finansministrar. är min starka åsikt här. Han gör det för komplicerat för sig. Det här är i grund och botten ett problem om att USA, som har att göra med att USA lånar för mycket pengar. Hade man bara börjat balansera budgeten, höja skatten till exempel är en bra idé. Det bör man kunna plus och minus för. Jag har precis skrivit en text om det här till Finansmagasinet. Skicka Bessent på det här problemet med långräntorna och skulden. Det är som att skicka, jag vet inte, en ingenjör från CERN för att byta batteri i fjärrkontrollen. Man bör istället byta batteri i fjärrkontrollen och Bessent kan få åka tillbaka till Wall Street. Det är farligt att ha för smarta killar eller tjejer på problem som i grund och botten är enkla. Det är min take. I had to take this detour. Var det inte det Trump sa när han attackerade Iran? Ja, precis. Men absolut, man kan säga så här. Det finns ju inte ens det här mest optimistiska perspektivet som jag anlade alldeles nyss. Det vill säga man råkar tajma när räntor ändå toppar ut och man hjälper till lite grann i rallyt, det vill säga räntor faller och sådär. Det finns ju ingenting som ändrar det fundamentala perspektivet på amerikansk statsskuld. Det är inte så att räntorna kan falla så mycket så att helt plötsligt behöver man inte minska underskottet. Det går liksom inte att räkna fram på något sätt. Så att på det sättet är det ju, som jag inledde med att säga, det är lite överraskande att det ägnas så mycket tid åt detta. Jag tror ju att en förklaring som jag också var inne på, det är Trump som tänker snart är det val i början på november, mellanårsval. Man vill få ner oljepriset, man vill också få ner någonting som är ett stort problem, inte för amerikansk ekonomi som helhet, men för delar av amerikansk ekonomi, det är de höga långräntorna som påverkar allting som är kopplat till bostadsmarknaden och generellt fastighetssektorn. Det är inte centralt kanske för BNP just nu som drivs av investeringar och övrig konsumtion. AI såklart väldigt mycket, men det är någonting som kan påverka väljarnas uppfattning av läget. Och just nu så är det ju faktiskt så att opinionsvindarna blåser ju sedan länge mot republikanerna när det gäller underhuset eller representanthuset. Men också lite mer nu på slutet mot republikanerna när det gäller senaten. Så att det är möjligt att, eller kanske till och med sannolikt att det finns ett kortsiktigt perspektiv. Om man tänker att får man ner räntor, jag skulle gissa att det är svårt att påverka opinionen med några punkters nedgång i långräntor. Men inte ens om det skulle få ner den till 30 punkter så tänker jag att det spelar så stor roll. Men jag kan ha fel, det har inte jag studerat.
Men där är vi tillbaka vid min teori som jag mer och mer tror på här. Att det är för att han tänker som en hedgefondkille, så att varje problem kan lösas med en trade som gärna får vara väldigt komplicerad. Och så går han in varje dag på jobbet på det sättet. Ja, problem i mellanårsvalet. Okej, hur kan vi trixa? I vilken marknad kan vi trixa? Han kommer väl från en global makrofond också, så det är precis den här typen av grejer som han har hållit på med. Problemet är att Finansdepartementet ska inte hålla på så här. Ja, men absolut. Ja, jag har slagit fast. Ja. Nu, Claes, apropå att du var förvånad över det här, att vi alla var förvånade över det här. Vi har väl inget svar på riktigt varför han gjorde det. Vi får återkomma. Men jag vill spela ett klipp från den här podden för dig som kommer från vårt nyårsavsnitt. Du vill ju ibland inte sätta ner foten när jag försöker tvinga dig att säga är det A eller är det B? Tror du så här eller tror du så där? Och i vårt nyårsavsnitt så brukar vi därför leka en lek där jag tvingar dig att sätta ner foten om olika osannolika scenarier. Och vi kallar den för osannolikt eller osannolikare. Och då, jag vet inte om du minns, men så här lät det för några månader sedan, runt nyår. Nummer 2, osannolik eller osannolikare 2026. Storbritannien tvingas ta nödlån från IMF, Internationella valutafonden, för första gången sedan 1976. Eller amerikanska Fed inför yield curve control, alltså sätter ett tak på 10-årsräntan. Där de säger att om 10-årsräntan går över, vad ska vi hitta på, Claes? 7%, då köper vi obegränsat med obligationer för att hålla den nere. Det här gjorde USA under andra världskriget. Bank of Japan har hållit på och skojat så här lite i modern tid. Vad tror du på? Jag tror båda är väldigt osannolika. Väldigt osannolika. Ja, så här lyfter jag i den här leken som vi leker varje nyår i den här podden fram faktum att USA, eller Fed i det här fallet, skulle införa yield curve control, som vi ska komma in på vad det är, som någonting väldigt osannolikt. Och du hånskrattar mig rakt i ansiktet, mer eller mindre. För att det här kommer absolut inte hända. Men, och det är det här jag vill komma till, det som kallas för yield curve control är ju inte så långt ifrån vad Bessent gjorde förra veckan. Men ska vi förklara vad yield curve, yield men curve först ska vi control. säga det bara för jag ska, alltså så här, det är ju inte Fed som gör det här. Och frågan i nyårsklippet var ju, kommer Fed införa yield curve control? Ja. Okej, så att om jag hade sagt, kommer Finansdepartementet göra någon sorts dålig, mjuk yield curve control, då skulle du säga ja. Nej, det hade jag inte sagt, men jag hade nog behövt fundera en del på den frågan först och fundera på vad är det för någonting och så här. Nej, men så att jag tror ju fortfarande att vi är väldigt långt ifrån. Okej, så yield curve control är när centralbanken bestämmer sig för att så här, räntan får inte gå över X, och så köper man bara obligationer, och då ingen bettar mot en centralbank som har startat sedelpressen, heter det väl på marknaden. Så att, och då håller man långräntan där med hjälp av det man har som en centralbank, och det här har gjorts historiskt, Japan bland annat. Ja, Japan gjorde det för, alltså, har ju gjort det definitivt nyligen, så att det är och det har ju funnits som en del i Feds, att de har diskuterat det i tal och annat. Kan det här vara ett sätt? Så att det, men att man skulle göra det nu, då var det inte klart när vi spelade in det där vem som skulle vara Fed-chef, men Kevin Warsh, jag kan inte lova att det är över hans döda kropp, men det skulle ju definitivt vara mot allt han har stått för tidigare att genomföra en sån grej. Men det är klart att det kan ju finnas ett läge där man tvingas till den typen av så att säga, finansiell repression då. Men vi är ju inte alls där. Nej, fortfarande osannolikt. Men jag vill helt enkelt... Skrattet ekar fortfarande. Skrattet ekar. Du står för ditt hånskatt. Jag tycker bara att det var gått 8 månader sedan det här avsnittet. Jag tycker ändå att det är lite fascinerande att vi ändå har närmat oss någonting som jag också, om jag ska vara helt ärlig, tog med som scenario i det avsnittet för att det just verkade lite vansinnigt. Men sån är världen helt enkelt. Vi går vidare till Kanada, Claes. Förra veckan pratade vi om paus i tullkriget mellan USA och Kanada. Nu är den pausen definitivt över.
I lördags tullar på 50% på vissa kanadensiska varor annonserade man från amerikanskt håll efter att handelssamtalen havererade, och detta fick premiärminister Mark Carney att några timmar senare meddela att Kanada skulle införa motåtgärder i form av egna tullar. Och så här lät det då från Claes favoritpremiärminister, den tidigare brittiske centralbankschefen Mark Carney. We cannot accept what they've offered, and we will not give what they've asked. Ja, Claes. Svårt läge för Kanada. Ja, men det här är väl en påminnelse om att väljarna till syvende och sist bestämmer policyn. För det här är ju fortfarande populärt bland kanadensiska väljare, vad jag förstår. Alltså, tullkriga? Nej, det är inte så att man vill tullkriga, men att sätta hårt mot hårt, absolut. Att man inte ska ge vika för eller framförallt för Vita huset och Trump. Och man har ju bojkottat, delvis är det väl via en del lokala, regionala provinser. Ja, de är ju regionala per definition, men provinserna som ju har gjort en del åtgärder som så att säga straffar USA. Men sen är det ju konsumenterna som ju väljer bort amerikanska varor, vilket ju tyder liksom på att det finns ett ganska brett stöd för att inte lägga sig platt för amerikanska hot och höjda tullar utan slå tillbaka, vilket är ju det man har gjort, och därför så hotar ju Trump att ta det här ytterligare en nivå upp. Det verkar ha varit svåra handelsförhandlingar. Financial Times rapporterade här att USA tydligen krävde bland annat krav på att främja, att de här kanadensiska kraven på att främja det franska språket, att det måste finnas fransk produktmärkning, kvoter för franskspråkigt innehåll på digitala plattformar, att USA ville ta bort allt sådant, och det är ju väldigt viktigt för Kanada att man behåller det av massa olika politiska skäl. Uppgifter i internationella affärsspråk om att USA ville ha exklusiv tillgång till Kanadas kritiska mineraler. Carney sa att det där kommer aldrig ske. Och så vidare, och så vidare. Och det är ju också högt tonläge i den här debatten. Inte minst då mellan USAs president Donald Trump och vad heter han? Guvernören av Ontario, Doug Ford. Där det har utbytts väldigt, vad ska man säga, extrema förolämpningar som har att göra med kroppsdelar vi inte ska nämna i den här podden. Så det är ju kaos och väldigt svårt att se att det tar slut. Det är det ju faktiskt. Det är inte heller så att det är... Än så länge kan man säga att det är klart att det påverkar kanadensisk ekonomi. Det påverkar ju vissa delar av USA ganska hårt faktiskt. Alkoholsektorn eller spritexporten påverkas ju. Men det är ju inte för USAs del ändå så ekonomiskt kännbart. Mer så för Kanada såklart. Nej, det är väl... Det är svårt att se någonting som stoppar det här i närtid. Nej, för att Carney det känns som i början så försökte han verkligen. Han är ju diplomatisk och kompetent, vilket vi brukar komma in på alldeles för ofta i den här podden. Han försökte ju vara väldigt trevlig och tillmötesgående mot Trump, kändes det som till en början. Men det är ju väldigt, väldigt svårt med den amerikanska presidenten. Plötsligt slänger han in någonting helt annat och sen gäller inte det här. Och det är väldigt svårt att förhandla med någon som är så oförutsägbar och extrem i sina svängningar. Och sen kan han ju plötsligt ändra sig så att det går inte utesluta att det blir att han kommer tillbaka till någon trevligare inställning till Kanada. Nej, men precis. Så det är som det är. Alan Beatty sammanfattade läget också i Financial Times. Han skrev: Canada is stuck in a top floor apartment with a destructive and eccentric neighbor crashing around downstairs. However much it might want to relocate to Europe Towers. Så att
Det är som att ha en väldigt jobbig granne och du kan inte flytta. Det var ju tydligt om den här bron, eller hur? Det var en bro mellan Ontario i Kanada och Michigan i USA Just som det. Kanada hade finansierat, och den skulle öppnas i somras efter 8 års byggtid. Och trots att det är Kanada som har betalat för bron så börjar Trump plötsligt kräva en andel av vägtullsintäkterna, apropå grannproblem. Carney försökte liksom gå honom till mötes lite grann, men som du säger, kanadensiska allmänheten gillade inte det här, utan de föredrog hårt mot hårt. Och det är inte lätt att vara granne med Donald Trump. Det stämmer. Nu, ett annat ämne som har att göra med Kanada. För en sak som jag lärde mig häromdagen i och med alla skriverier om Kanada, det är vad den kanadensiska dollarn kallas. Det hade jag ingen koll på. Den kallas för loonie, visste du det? Mm. Och det kommer tydligen från fågeln loon, alltså stor lom på svenska, som då finns på kanadensiska $1 och $2 kallas tydligen toonie förstås. Men jag gillar ju ord, så detta inspirerade mig till att göra veckans lista. Valutavärldens 3 gulligaste smeknamn. Bara. Vi kör. Plats nummer 3. Swissy. Det är ett namn för Schweizerfrancen. schweizerfranken. Det är jättegulligt. Särskilt med tanke på att schweizerfranken, i alla fall i mitt huvud, är liksom själva sinnebilden för, jag vet inte, schweiziska bankvalv och någon slags liksom trygg grej som alltid är där. Och sen kallas den för Swissy. Jag tycker det är lite, det har inte samma pondus som... Nej, jag tycker det är bra. Jag är för det. Jag är för Ja. det. Det är som att någon som är stor och skrämmande, liksom, och så kallar man honom för någonting så här, lite gulligt. Det tycker jag är bra. Jag är för det. Jag är för det ordet. Vet du var det kommer ifrån? Ja, men det är väl bara att det är Switzerland, Swiss. Det känns ju som att det är en direkt koppling till landet. Till hur det låter. The Swiss franc. Swissy. Okej, plats nummer 2. Veckans lista, valutavärldens gulligaste smeknamn. Guppy. Och det är då ett ord för relationen pundet mot yenen, alltså den brittiska valutan mot den japanska valutan. Och det verkar väl komma från förkortningar när man säger ju GBP för det brittiska pundet. Och yenen det fick vi lära oss av Scott Bessent, vi journalister här om månaden. GPY, så att GPY blir kanske, om man säger det fort, guppy. Bland valutahandlare i alla fall. Men det är ganska gulligt också. Det är inte en kross som jag springer på så ofta. Nej. Liksom, rör den sig mycket? Ja, jag vet inte. Ja, den rör sig ju en del rimligtvis eftersom yenen rör sig mycket och pundet kan också vara rätt volatilt. Ja. Okej, så guppin liksom är volatil. Guppar omkring. För det är det som gör, en av de grejer som jag tycker valutamarknader är väldigt svårt, som alla lyssnare nog vet. Men det som bland annat gör det svårt är att man kan inte prata om en valuta, man måste alltid prata om en valuta i relation till en annan valuta. Så att redan där är det krångligt. Men vilken är den gulligaste då? Eller, ja, du vet vem som vinner. Precis. Veckans lista, valutavärldens gulligaste smeknamn. Plats nummer 1. Cable. Som är namnet på en annan sån här relation mellan pundet mot dollarn. Och den här vinner veckans lista eftersom det finns en historisk förklaring till att det kallas för cable, alltså kabel. Namnet kommer från den transatlantiska telegrafkabeln som på 1800-talet, 1866 blev den färdig, gjorde det möjligt att skicka då växelkurser mellan London och New York. Och det här lever kvar på moderna tradinggolv. Cable helt enkelt. Men det funkar inte så tekniskt längre, hoppas jag. Nej, men det namnet är ju väldigt använt. Men det är ju med konkurrens. Vi har ju, måste vi nämna då, svenska kronan som heter Stocky. Ja, det är inte gulligt. Det låter ju bara
Stocki då, och den norska kronan som heter Nokki, så man kan handla Nokki Stocki. Nokki Stocki kanske. Det låter som någon sån här... Det är väl gulligt? Det låter som något slags dataspel för barn. Nokki Stocki. Ja. Mamma, jag vill spela Nokki Stocki med valutor. Du har australiensiska dollarn Aussie. Ja. Och sen har du nyzeeländska dollarn Kiwi. Kiwi. Ja. Det hade jag koll på. Och det är också en fågel, eller hur? Det är inte frukten, utan det är en fågel på dollarn. Nu kanske jag säger något som är helt fel, men det var jag tänker i alla fall att den därför som kallas. Så det liknar den kanadensiska. Nej, men det jag har hört som har irriterat mig här i London är ju när valutahandlare ibland säger Scandi, om de är britter, för då svenska kronan, fast det är inte svenska kronan utan det är ju alla men då skandinaviska valutor. Ja, då syftar de på svenska och norska typiskt. Det danska är ju peggad mot euron. Ja. Så att det är ju norska och svenska. Men det irriterar mig för att det är som att de inte ens liksom pallar nämna vilken av de här små skvalpvalutorna de gör hemska saker med den dagen. Utan de bara Scandi. Det irriterar mig. Och då vill jag gå med i euron varje gång jag hör ordet Scandi. Ja. Så jag ser liksom din kampanj. Är du trött på att höra Scandis? Gå med i euron. Gå med i euron. Det kommer bli jättebra. Ja, detta var alltså valutavärldens gulligaste smeknamn. För vi är gulliga i den här podden EFN Världsekonomin som nu går mot sitt slut för denna vecka. Vi är tillbaka igen nästa torsdag. Innan dess, följ allt som händer. Ladda ner EFN-appen om ni redan har laddat ner EFN-appen efter allt mitt tjat. Så öppna EFN-appen ofta för att hänga med i allt som händer på börsen och i ekonomin. Där kan man läsa mina texter som också går i Finansmagasinet som man kan prenumerera på. Jag har då skrivit om Scott Bessent den här veckan och varför det är en dålig idé att ha en hedgefondsnubbe som finansminister i världens största ekonomi. Så den bör man läsa. Sen kan man mejla mig om man inte håller med eller om man har andra tankar om det här poddavsnittet eller vad man har läst. Det finns även andra poddar från EFN, Börssurr som kommer på fredagar och Dominoeffekten på onsdagar. Och vi är tillbaka igen som sagt nästa torsdag. Hej då. Hej! Visste du att vi på EFN ger dig ekonominyheter, analyser och perspektiv hela dagen? Inte bara här i podden. På vår sajt och i EFN-appen hittar du allt det senaste om ekonomi, börs, näringsliv och vetenskap. Plus fördjupningar, poddar och tv-program. All vår journalistik är gratis. Inga annonser, ingen betalvägg. Ladda ner EFN-appen idag. Mer att lyssna på, mer att läsa. Hos EFN. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.